Okej, jag anländer till destinationen. Här bor Måns. Ja, han heter bara Måns. Ett sämst namn. I alla fall, jag går in. Åh, oh, shit! Okej, vakt. Ta fram ditt vapen. Okej. Va? Vad f*** är det där? Det här, det är min pingispistol. Men du kan inte ha den där, fattar du väl? Nej, fan, jag vill fram en ny. Men vad f***? Fett sämst! Vadå? Men den där är sämre. Är det helt dum i huvudet, eller? Okej, gud. Okej, nu måste det vara någonting bättre. Kolla nu då! Du är helt knäpp, jävla miffo! Okej, jag byter då! Ja, det får du f***n göra! Okej, nu lovar jag faktiskt att det kommer vara bra! Oh my god! Du är helt f***n kokobäng! Vad är det som för 20 år för? Jag vill göra det! Jag vill göra det! Vad gör du? Varför skjuter du min vakt? Men vadå? Han var fett störig! Men du behöver inte skjuta han för det! Strömsamma! Kan vi slåss nu eller? Game on! Så att använda min fulla styrka. Ja. Ja. För jag är Jonny Black, motherfucker.